Hallå, hallå! Vi är på Sveriges Story, kom med! Och har varit med om en liten release av en bok som det var en gång ett år i. Vi var med och invigde Sveriges Story för ett och ett halvt år sedan. Nu var vi här på den här pressvisningen med boken. Och nu har vi en delare här på Sveriges Story som är sitt final destination på underbar. Det är jäkligt kul. Så här är en liten hälsning från oss. Och det här slutet är Tobias Östlund, han spelar gitarr och sjunger på underbar. I'm looking to the sky, I'm not just